Det är dags nu för tips från coachen med Olle Sarri. Olle? Ja? Det här med tandhälsa har ju blivit en klassfråga. I Danderyd så har man fina vita tänder medan de i Tensta och Akalla har allt mer karies. Ska det vara så här? Vad fan, om det då är så att det är väl bara att flytta dit då? Det låter ju liksom, men är det inte, ja. Kan, om man... Är inte bara att flytta till Danderyd då? Är riktigt så enkelt är det kanske inte. Men, ja. Men vem bär ansvaret för att det ser ut så här då? Om vi då fortsätter att prata om tänder och tandhälsa. Ja, ansvaret. Ansvaret, ja. Ansvaret för alltså, om det är enkelt och flytta eller inte. Är det ni ansvaret med? Nej, inte eller, det. Alltså, vi, nej. Ansvar om det är... Vi är i Danderyd, då tänker jag att det är bra om det är bra. Vi släpper områdena. Hur ska vi finansiera tandvården? Ska den finansieras statligt? Då tänker jag ändå att de har ju mer pengar att köpa godis. Jo. Och då är det bra om det är väldigt bra. Jag fattar din poäng. Tandvården. Men om vi släpper... Kan vi inte bara släppa för några sekunder den här diskussionen om Akalla och Danderyd? Och mer fokus på, ska det finansieras statligt? Generellt är ju... Nej, vi har inte riktigt vad du säger där. Nej, men du... Så... Men Olle, vi... Men Olle, är det så att det är för dyrt att gå till tandläkaren? Du kan nog få spotta. Jag fick det. Ja. Är det för dyrt att gå till tandläkaren idag, ja eller nej? Det är klart man har en lösning på det här. Jag vet i alla fall vad jag skulle göra, men nu som systemet är... Hur skulle du göra då? Ja. Jag har alltså lösningar på det hela. Ja. Hur det skulle kunna fungera. Men nu, personligen, för mig funkar det ju bra som det är. Jo, men vad är det är ju jätteintressant att du har en lösning. För det här är ett stort problem. Vad är den lösningen? Jo, att gå in på det, när det för mig då ändå är fungerande. Förklara nu, Per, för mig. Varför skulle det vara så viktigt för mig nu att bara berätta det? Om du har en lösning så är det väl bättre att betta den då? För folk lider ju av det här. Jo, men hur ser det ut för mig? Ser inte ganska bra ut? Absolut, ser jättebra ut för dig. Okay. Men det är ju andra som har problem. Jo, men andra har problem. Jag har väl sagt det förut. Flytta till Danderyd då? Kan det vara så svårt? Nej, men alla kan ju inte bo i Danderyd, förstår du väl? Nej, okej. Okay. Nej, men det går ju inte. Det är ju inte det som är problemet. Problemet är att folk inte har råd att gå till tandläkaren. Ja, men om de nu inte... Om de nu inte har råd... Vi tar ner det till vad det är. Är det inte läskigt att hålla på att bli en klassfråga? Jo, men där är det. Ja, där är det. Vad är det du tänker? Ja, nej, alltså jag... Har du någon idé? Ja, det är klart jag har idé. Det känns men som att det är luddigt, vad vill ni egentligen? Vad sa du? Vad gör du? Ta ner händerna och svara på frågan. Det är lite luddigt tycker jag. Ni har ju kommit till någon klar... Ta ner, varför sitter du så där? Nej, men vadå? Är det inte ett fritt land? Det men du kan ju svara på frågan då istället. Ja, Olle Sarri!